Mrs. Winterforce har hyrt ut ett rum till några trevliga musiker. Excuse me, Major Courtney. I wonder if perhaps you'd like some tea. I wonder if perhaps you'd like some tea, Major Courtney. No, thank you, Mrs. Winterforce. Please don't bother. Let's get started. Men det visar sig att de inte har allt för trevliga planer för sin hyresvärd. W should be coming into view just about... Now. Matinéfilm i Sveriges Television. Lady Killers, tisdag 14.30 i ettan. Redan nu är det dags för långfilm här i tvåan. En riktig klassiker från 1949 som bygger på en berättelse av Graham Greene. Och musiken till filmen, den är skriven av Anton Karas och är kanske ett av filmvärldens mest kända musikstycken. Det heter, om ni inte visste det, Harry Lime Theme. Och så ser vi en ung Orson Welles i en av huvudrollerna. Ja, här är den tredje mannen.